Ska vi testa bladet åt andra hållet också? Bara bus och lek. Ja, jävlar. Ja, vem ska hoppa? Jag har alltid varit testad. Fixar du ju allt? Nä. Hur känns det där då? Bra! Så lite justeringar. Hur känns det mattan nu? Glömde du klicka boggen i rätt läge? Då låser man dämparen, så jag körde med låset i. Så han dämpade ingenting. Okej, okay, då typ då vi hoppar i fjällen, då kan du ändå provhoppa lite, landa kort innan. Mm. Nu är det ju... Du vill inte landa kort. Nu har jag varit sjukt. Icke noggrann. Men vill man ha rampa kanske? Nej. Nu är det dags. Jag tar ju hela dagen. Nej, men då känns det bra. Vet du hur du knäcker en norrlänning? Du ger honom ett Mariekex och frågar om han har en skoter. Då tar han bara det.